4, 3, 2, 1. Start 60. Höger 5 lång, nyper 4 över krön. 60. Vänster 2 plus. 100. Krön 80. Vänster 4 minus öppnar och nyper 3 plus. 30. Höger 5 minus halv lång. Så nyper 4 minus. 80. Vänster 5 minus halv lång, nyper 4. 40. Vänster 4 minus till höger 4. Nyper minus och lång. 50. Vänster 4 minus till höger 5. 60. Vänster 4 plus över litet frön, nyper minus till höger 3 minus. 3 minus här till vänster 5 minus. 80. Höger 2 minus i vägskäl. 30. Vänster 3. Vänster 6 över lyft. 80. Höger 2 plus steninner. 40. Vänster 2. Till sen. Höger 2 minus. 40. Vänster 5. 60. Vänster 6. 80. Vänster 4 över krön, hyper minus. 50. Sen höger 2 sen. 40. Vänster 4 halvlång.